snäll människa. Ja, underbart. Och Roger, men vi gav han kläder 2 veckor innan han gick på. Hur dog han, vet ni? Nej, alltså, det är Bill i våran kompis. Arne Henriksson har skrivit: ibland hejar sig tiden ett slag och något oväntat sker. Världen främrar sig varje dag, men ibland blir den aldrig densamma mer. Jag tror att det är så många av er kände när ni hörde att George Smiley komma, eller vad vi nu vill kalla honom, plötsligt inte fanns där han brukade finnas. Plötsligt var hans plats tom. Bänken i Floras trädgård var övergiven. Och alla undrade, vad hade hänt med en människa som man på något sätt såg som en del av dagen. Han har aldrig tyckt, han har aldrig burit sig illa åt. Han har bara förgyllt tillvaron till alla andra, som många säger. Att han gjorde den här rörelsen över sitt hjärta som ungefär som om jag skulle blåsa iväg en puss, du vet, man gör till småbarn eller någonting sånt. Om man säger att han är så man gör, man fångar upp. Även om man ska stå där och vara stor och tuff, fick tårar i ögonen utav att se andra människor dela det med sig, så att säga, och jag saknar utav honom. Hur han har varit älskad utav så många andra och som han också har brytt sig om och älskat. Han har ju fyllt mer social funktion än vad konsthallar och allt annat som det vi ska köpa upp och visa hur duktiga vi är i mänskliga rättigheter och mänsklig värme överhuvudtaget i allt för denna stan.